Men tjena! Så är det här. Min röst krånglar. Jag har en inflammation i ögat. Men gör jag en söndagslogg varje söndag morgon, så gör jag det. Klockan är 7.05 nu och jag har suttit uppe i någon timme, en och en halv, och funderat på vad jag ska prata om idag. Det har varit en lång vecka. Det började med livesändningen i måndags, som trots alla jävla problem blev riktigt bra, tycker jag. Jag hade skitkul och det är inte ofta jag har så kul. Det var nu måndags, va? Ja, trött. Nej, jag hade riktigt kul och vi ska göra fler sådana. Att det inte blev fler nu i veckan då, för att hade inte riktigt åkt till det. Jag drack ju energidricka till livesändningen och jag är inte van att dricka energidricka. Så att jag kunde inte somna sen på natten. Jag var svintrött, men jag kunde inte sova. Jag somnade inte förrän vid 8:30 dagen efter, inte på morgonen utan på kvällen. Så att jag var uppe i 1,5 dygn tack vare den jäkla drickan. Det var hårt faktiskt. Sen var det bröllop i onsdags och jag var väl hemma vid 2-3 eller någonting. Jag kommer inte ihåg när det var på natten. Så att det var ett seget par dagar till efter det. Vad har mer hänt i veckan? Jörgas har rakat sig i livesändning. Alltid intressant. Nej. Jo, nej, det var kul att se. Det var en kul sändning de hade. Vad är det mer som pågår? Jo, ibland så kommer det upp lite frågor om min ålder. Folk undrar hur gammal jag är. Ledtråden är i mitt nickname. Jag är född 75, så att jag är en gubbe-gamer. Ser kanske mycket yngre ut. Det tackar jag för. Men jag är 30 plus. Brukar jag säga det. Fan får räcka. Vill ni så kan ni räkna själv. Åh, vad duktigt alla som kommer att skriva hur gammal jag är här. Åh, vad duktiga ni är på att räkna. Har ni lärt er använda min räkna? vad fan är det med? Jo, det är fler och fler som refererar till mig som en av dem som är största eller en av de stora på YouTube. Och vad har jag? Jag har väl 220-230 subs bara. Jag behöver väl komma upp i en 1000 i alla fall innan jag själv känner mig stor. Innan jag tycker att jag är bland de stora. Så att nej, jag är väl inte riktigt bland de stora än. Men vem vet, med lite tur så kanske, med lite fler subs också, så kanske jag kommer upp där. Nej, jag är alldeles för liten än. Jag menar, 200 subs, det blir man inte stor av. Men tack ändå faktiskt. Vad är det med? Ibland funderar jag på att joina något community-grej, någon community-kanal och lägga upp klipp på deras sidor också. Men jag vet inte, det är så svårt, för att ibland så har man så få klipp så att man vill liksom lägga ut allting på sin egen. Man vill ha det själv, så att, men det är ett sätt också att växa. Det är liksom att visa sig även på andra kanaler. Så att jag får se där någon etablerad kul kanal som vill ha mig, så får de ju höra av sig, så får vi diskutera lite vad det finns för spel att göra och vad man kan ha för kul. Jag hoppar gärna in och liksom gästar utan att gå med i någon kanal, så kan jag jättegärna gästa i multiplayer-spel och så, för att det är något som är riktigt roligt faktiskt. Vad händer i veckan som kommer nu? Det är en barnvecka nästa vecka, så att jag hinner inte spela in något nytt material, utan jag måste förbereda det idag innan barnen kommer. Jag kanske ska få ta med och spela någonting med barnen också igen, för det är länge sedan jag gjorde det, så att de också är med och spelar. För deras kommentarer var ju tydligen väldigt populära, och barnen är populära än vad jag är. De får, barnens klipp får mer hits än mina klipp får. Elaka ungar. Men vad händer annars i veckan med? Det är trots dagis börjar, så jag kanske hinner göra någonting extra om det är något så.
Alan Wake och Monkey Island, det är väl egentligen det enda som jag har att lägga upp nu i veckan annars. Och jag vet inte om jag har så att jag kan köra både Alan Wake och Monkey Island varje dag, eller om det kommer varannan dag. Det får vi se hur mycket jag hinner spela in. Jag ser ju knappt någonting med det här jäkla ögat just nu, så att det är ju lite tvådimensionellt så här. En ny serie kommer i framtiden. Jag hinner nog inte spela in någonting idag, men som sagt, jag vet inte. Jag kanske börjar på det i veckan. Annars så kommer det nästa vecka igen, nästa barnfria vecka. Jag ska börja en liten Power Director-serie. Visa er hur man gör gaming-videos. Lite med vilka inställningar, lite hur man lägger till facecam, hur man kan göra bilden transparent, hur man kan göra bakgrunden lite mer osynlig. Allting sådant tänkte jag att jag skulle köra igenom, en liten guide. Power Director, det är ett väldigt bra program, för att det är ett av de billigaste men ändå komplettaste och snabbaste videoredigeringsprogrammen som finns här. De flesta gamers de använder ju Vegas, men det är så jäkla mycket onödigt i det. Det är liksom mer ett riktigt filmredigeringsprogram. Och använda det till att göra gaming-videos, det tycker jag nästan är bortkastat. Alltså det är så mycket mer man kan göra med Vegas, så att det är onödigt att använda det för bara gaming-videos, om man säger så. Sen är det jävligt dyrt också, det kostar 5-6 tusen spänn om man inte kör det olagligt. Och det här kostar 500 eller något sådant, 5-600 Power Director 10. Så att, och jag rekommenderar alltid att köpa originalprogrammet istället. Få alla uppdateringar, alla bugg, få bort buggarna, buggfixar heter det. Och få en snabbare dator också. För att, som sagt, vi har gjort ett test. Två identiska datorer, en med massa originalprogram och spel. En med samma program och spel, fast nedladdade istället genom andra ställen. Och det tog inte mer än ett par veckor så märkte man en jävligt otrolig och märkbar skillnad i hastighet på hela datorn. Så att datorn slös ner om ni kör massa piratskit, kan jag säga. Det är inget jag har märkt av, det är säkert många som säger nu. Men jo, hade du haft en identisk dator intill, så hade du märkt att den var mycket snabbare än vad din är just nu. Men det var allt, som sagt. Det har varit en lång vecka och kul vecka, händelserik vecka har det varit. Och nästa vecka så blir det som sagt Alan Wake, Monkey Island, och så får vi se om jag kan få igång lite tutorials. Och det var allt. Då önskar jag en underbar vecka, och det är väl skolan börjar väl kanske för många av er, så att vi hörs efter ni kommer hem då. Åh, nu ska jag dricka lite te för rösten och hälla lite te i ögat för att den ska gå ner. Kolla som jag ser ut, som jag fått käften. På ögat heter det kanske. Men det var allt, så att ha det väldigt bra. Och ni är underbara. Glöm inte bort det, ni är underbara.